på Nålen i Stockholm. Varsågoda. Jag började ju lyssna när jag var 3-4 år alltså. Det var, fast så fattade jag inte att det var rockmusik. Utan jag brukade ju lyssna på, då hade man ju olika hastigheter på grammofonen och man var intresserad av ljudet bara och de olika hastigheterna. Att man kunde liksom, och att man kunde snurra skivan själv också. Hålla på att spela in från radion och 10 i topp och sånt där. Spela in själv och sånt började väldigt tidigt med också. Man höll på att typ avlyssna mamma och sånt där. Och drog olika kablar runt om i lägenheten. Jag tror bara 10 år när jag höll på med det där. Ska bli CIA-agent istället? Ja, kanske.
Så man försöker på något sätt förmedla någonting så att man ska finnas alla olika, alla känslolägen så här, från total aggressivitet till, till att man kan vara så pass självsäker så på scen som man bara, man vågar ta ner det jättemycket liksom, så att det till slut är som ett naket skelett musiken liksom. man bara står där som, och liksom att det, man vågar bara vara helt tyst så där. Det tycker jag är riktigt skönt. Alltså man hittar ju hela tiden någon form av under den lilla yta eller area man rör sig på, så hittar man ju vad, hur ska jag utnyttja den här ytan. Det är ungefär som att sitta i finkan i 10 år eller karantän, så måste man liksom på något sätt hitta bästa möjliga vägen och underhålla sig själv och samtidigt då försöka nå ut till andra och känna samma sak som man själv känner. Trees are falling all around, silent clouds are on the ground. Someone whispers in your ear, this is what you like to hear. I'm on your side, and I am also here, 'cause I am still a child. Spinning around the sun, flattered project has begun. Catwalk on suburban trains, summer is inside your veins. Your veins. And I on your side, for I am also blue, 'cause I am still a child, and I know that you are too. Yes, I am on your side. Men andra i bandet bjuder mer på sig själva och sådär. Det handlar om hur man är som person. Jag tycker inte det är några problem att få med sig människor så på det sättet. Sen vet jag inte vad det kommer från. Om det är någonting som har ackumulerat och blivit, eller den här magnetismen har accelererat och blivit starkare med åren. Det vet jag inte. Jag tror att det fanns från början någonstans när man var barn. Alltså att man underhöll människor. Vi alla har ju olika funktioner också. Men det är till exempel jag då som är, måste ju vara utåtriktad. Men sen om trummisen eller basisten eller pianisten är, intar kanske lite mer stillsammare ställning, så är det, jag menar, det är väl ganska självklart. We'll be right back.
can hear my line anytime I want with my Galaxy gramophone. And I can fix my soul at any speed I like, depending on what level you're on. It's great for me, it's a conscious track. I'm hugging, shaking hands with myself as I try to make my serial plans to the eye of a storm, to the center of the Milky Way. Pick up a life anywhere I choose with my Galaxy gramophone. And I've been making sounds so beautiful, like scratching in a twilight zone. A universal unicorn express, the puppets on a cosmic string, as I pass around in a loop through the eye of the storm, to the center of the Milky Way. Vi ser oss inte själva egentligen som ett rockband, eller jag definierar oss inte som ett rockband, utan mer som, jag vill inte definiera det överhuvudtaget egentligen, utan man det är musik bara liksom. Den så kallade rock'n'rollen, eller nu har det ju under 1900-talet, jag menar, det har spelats in så fruktansvärt mycket saker, så att jag tror att det är väldigt svårt att hitta någon ny form. Då får man ju hitta någon helt ny skala, en helt ny dimension att leva i så fall.